Succes för mig är att kunna vara mig själv. Och kunna följa mig trygg. Att jag har insett att jag är bra precis som jag är. När man lyssnar på sig själv. Och uppnå drömmen mina. Inte tälla dagarna fram till helg. Och vara stolt av sig själv. Tror man inte på sig själv så tror jag inte man kan nå sin fulla potential. Ja, övertänk inte jag bara. Det blir bäst så tror jag. You have to.